bara säga hej för att jag gillar min intro jättemycket. Men videon efter den så ser jag inte så bra ut. Så den här videon kommer först och så börjar vi nu med den andra videon. Hej! Hej allihopa! Idag ska vi försöka vlogga på svenska. Vi får se om det går bra. Mitt svenska är inte det bästa. Jag vet fortfarande inte hur man säger en och ett till alla ord och det är ett problem. Men jag har aldrig lärt mig svenska. Jag har bara pratat svenska med min pappa och så har jag bott där i 2 år, men jag hade inga svenska lektioner där, så det är som det är. Jag trodde det skulle vara kul om vi pratar svenska idag i vlogget för att jag ska till Seoul idag. Vi bor i Seoul, men vi ska få se på alla fina blader, träd. Det är höst här nu, så det kommer bli intressant. Jag måste ta en dusch först. Bara kroppen, och så ska jag airwrappa mitt hår. Vädret idag är ginkgo-träd här som jag väntar på att bladerna blir gula snart. Och jag måste fundera på vad jag vill ha på. Ska också ta med min filmkamera. Det här är en Olympus IZM 2020. Ska sätta in batterier och så ska vi ta några bilder. Att mitt ansikte ska bara spraya den här White Truffle Serum Mist. Tappa på. Måste beställa mer. Har bara så lite kvar. Nästa är, det här är en eye cream. Fast jag tycker att det går bra på hela ansiktet. Det blir jätte smooth. Så den här Dr. G Red Blemish Clear Cream. Jag brukar ha den här. Illion. Jag tycker att den är den bästa. It's very gentle on your skin. Sorry, får prata lite engelska för att förklara allt. Det är så jag faktiskt pratar svenska med min pappa också. Och så hjälper han, eller orden. Så blandar jag ihop de två. Sätter det på ansiktet. Det är ju höst nu och så blir man ju ganska torr i ansiktet. Så det var det. Och då tar jag Dalba sunscreen. Jätteviktigt. Den här är jättebra när man ska sminka sig efteråt. Fast jag har fortfarande ingen aning på vad jag ska klä på mig. Då är vi klar med sunscreen. Ska sätta på min makeup lite sen. Jag vet inte om man måste ställa det här. Det här är en ny grej som jag har köpt. Jättefin. Den är den nya Dyson, men jag gillade inte lådan som den kom i. Vilket som var den här. Den här passar just alla mina grejer, vilket som är bra. Men den nya gör inte det. Men jag gillar den här färgen mycket bättre. Jag köpte den här online, second hand, så det är bra, den är jätteny. Jag väntar på den här färgen faktiskt, nickel copper. Jag ska försöka med det här, så jag är inte så bra, den är ganska dyr till mig, så vet inte om det kommer gå bra idag heller. Men vi provar i alla fall. Vad kul jag ser ut. Har hårborsten först. Får ni stå på sängen istället.
Eller det är bäst att jag kommer efter jag är klar. För att jag kan inte prata medan jag gör det här. Jag hade ingen tid att filma, så nu är vi på väg till där vi jobbar. Vi ska parkera våra skoter där och då ska vi åka tunnelbana till där vi ska idag. Vet inte om ni hör mig, men ja, jättefint väder idag, ganska kallt. Ja. Men jag har en Another Stories cardigan inuti. Och så har jag min jacka på. Min väska är också brun, så det är all brown idag. Vi har 2시간 놀다 올 수 있겠다, 그치? 왜 세야 해? 알로. 요 돌라르인테. 보리. 스벤스. 스벤스. 브라. 브라. 브라 브라. 브. 아니, BRA. Bro is bridge. I know. 요 탈라 인테 브라 스벤스카. 요 탈라르 인테 브라 스벤스카. 잘한다, 잘한다. 비 애터 마트. 노숏. 햄버거스. That's present tense. Vi ska äta. Vi ska äta. Hamburgare. Hamburgare. Yeah. Vi är på Shake Shack. Vi skulle äta fried pork vid hela station. Men vi såg att de hade Shake Shack här i Tamsin. Så vi fick komma hit. Jag vet inte när det här har finnats. Så jag har beställt en shack-burgare och min pojkvän har beställt en shack-stack. Och har du här shack-stack-burgaren, vanlig shack-burgare och så finns på en zero och en vanlig shack-burgare. Universitet.
Hello. Say something. Space come. Do a thing. Yeah. You're beautiful. You Ett café för att dricka kaffe. Jag har beställt ett varmt americano och min pojkvän har beställt ett kallt americano. Men vi måste till jobbet snart så jag ska bara dricka kaffet och ta till den barnen tillbaks. Det var ett kort men jättefin dag. Dejt. Tack för kaffet. Tack så mycket. Älskling. Älskar dig. Älskar dig också. Vi ska hem nu. Nej, inte hem. Vi ska till jobbet. Jag ska kolla på YouTube. Läser en bok. Hallå igen. Nu är jag hemma efter vi har varit och jobbat. Men jag ville bara säga tack för att ni kollade på mitt video. Jag vet inte om den var intressant för er eller kul. Men låt mig gärna veta. Jag tyckte att det här var kul. I alla fall bra för mig att liksom komma på ord som jag inte använt i så länge. Men det var det för idags video och vi ses i en annan så småningom. Älskar er. Tack för idag.